När jag kom hit 1984 till Upplands Väsby, det var ett så vackert samhälle. Nu har politikerna slussat massor med människor, olika människor. Jag har ingenting med dem att göra. Jag är ju fan invandrare. Vi som bor i det här samhället, vi är trötta av de här huliganer som politikerna flyttar till det här samhället. Varför flyttar de inte till Djurgården eller Östermalm? Där de bor. I deras närområde. Nej. Det är bullshit. Politikerna har tappat förankring med verkligheten. Det är vi som bor i det här samhället som betalar räkningar för deras misstag. Men du, berätta för mig då. Hur har Upplands Väsby förändrats sen du flyttade hit? Mycket. På vilket sätt? Boll, knarrhandel. Och du vet, poliserna gör insats här. Nu har knarrhandeln flyttat till det här bostadsföreningen som där jag bor. Korkula 1. Ser du det eller? Ha? Har du sett det? Jag bor där, ta mig fan. Jag har tipsat polisen att jag kan peka ut platser där de gömmer sina droger. Jag uppskattar det här samhället. Jag uppskattar så mycket. Det är Men det är många svenskar som inte har mod att säga ifrån de här huliganer. Det gör jag ta mig fram och det är därför jag tog det här. Är du orolig när du går ut nu? Ta mig fram, jag har en fru som är handikappad. Hon vågar inte gå ut här. Vad är det för gäng då, du som ser dem? Vad är det för killar? Nej, jag vill... Vet du vad jag kallar dem? Men jag vill inte uttrycka mig nedlåtande mot människor. Men jag kallar dem IS-krigare. IS-krigare? Ja. Jaha, okay. Så är det. Varför kallar du dem för det då? De är svartklädda. Jaha. Det är femte kolonner som har kommit hit. Femte kolonner. Vet du vad femte kolonner betyder? Ja. Vad vill du säga till de politiker som kanske tittar på detta då? Dra åt helvete. Samtliga.